Det, det går ju det här ryktet med att så här. Jag vet, jag vet inte om det är ett eller om det är faktiskt statistik Men folk benämner att med, med den här invandringsvågen som kom 2015 så har ju antal liksom uh, våldsamheter skett Alltså vi har sett att uh, det har ökat så här i våldtäkt, det har mm. ökat i mord uh, men jag, jag förknippar det här mordet och gatukriget med marijuana faktiskt. Jag tror att det har mycket med den där industrin mm. att göra. Som jag själv tycker jag, jag, jag tycker att regeringen bör omedelbart utföra några åtgärder för detta genom att kanske avkriminalisera marijuana mm. eller lik, liknande. Vad tycker du om det by the way? Alltså så här, um... Ja, jag får väl tydliggöra att KDU och KD står inte bakom detta men ja, ja, Jag är för en legalisering Oj, intressant mm. ja. eh, Inte då av all narkotika utan cannabis mm. eh, Jag tycker man kan bygga något sorts systembolag för det mm. Skatta det, blir extra inkomst också Alltså mm. typ Colorado, den delstaten har ju tjänat någon miljard dollar på det ja, som ja, de ja, Colorado ja Så det är ju inte bara det, men det är också att alltså, den illegala liksom så här marknaden alltså slås ju ut om du legaliserar Precis. det. För det är ingen som vill alltså begå ett... Det är klart det finns folk men alltså majoriteten vill inte gå begå ett brott när de går och köper någonting. Utan de vill ju De hade säkert tagit den lagliga och de mer säkra vägen. Precis, en, en reglerad väg, en statlig reglerad ja. eh, marknad. För det känns väldigt konstigt när eh, Du har en stat som säger sig vara typ Agera som en mamma, jag tycker alltså att svenska staten agerar som en mamma Staten pejar seriöst allt Så sitt, exakt! Och eh, När du har en sån här stor marknad I Sverige, för jag har sett statistik att eh, Svenskar slösar 30 miljoner kronor i veckan i ett område i Stockholm mm. På droger, framförallt cannabis Så det har så mycket pengar som går åt och du kan inte reglera den där marknaden, du kan inte skatta den där marknaden Fast du vet att den existerar och den är riktigt stor Alltså jag.. Alltså om du är en politiker som säger till mig att det inte bör legaliseras eller avkriminaliseras då tror jag att du är väldigt eh, Inkompetent när det kommer till sådana frågor. Mm. Ja, ja. Men hur.. För du sa alltså KD och KDU, jag vet att de inte har gjort någon uttalan Eller KDU har inte gjort något uttalande om legalisering eller avkriminalisering eh, Jo, det... eh, KDs, vad blir det? Någon talesperson, <laughs> jag minns inte vilken post Men jag har för mig att han är sjukskriven just nu, men han skrev ju för dryga månader sedan mm. Att eh, man bör utreda en avkriminalisering Ja, oh, sant Ebba e e Tor sa också att de, Att KD vill utreda en legalisering mm, det, en det vet jag inte, jag bara läst vad, vad han talespersonen skrev okay. Mikael Anefur tror jag han heter, ah, okay. jag kanske har fel All right. och hur... Um, var, varför, när du, jag vet inte om det är så hemlig Intel, så hemlig stämplat men när du drar på era så här stämmor um, Vad är det för frågor ni fokuserar på? Men det är allt, alltså det är allt allt. Alltså allt från utrikespolitik till skolpolitik till.. Uh, jag skrev en motion om att man borde legalisera insekter som livsmedel, alltså det är alla, <laughs> Va? alla frågor Jaja. Varför bör man legalisera uh, Alltså nu är det ju att man väntar på EUs svar liksom, hur en utredning Men jag tycker mm. att alltså köttindustrin är en stor behov mm. uh, Och så borde man kolla på alternativt protein Okej okay. uh, Alltså insekter är liksom <laughs> det, är, alltså, det är otroligt mycket billigare att producera Det tar mm. mycket mycket mindre yta Släpper ut mycket mycket mindre ja. Och det ger ändå alltså Vad var det, 100 gram typ Majsmask eller någonting har typ mer protein än 100 gram kött Wow uh. Så jag kommer själv inte att äta insekter Men jag tycker att det alternativet ska vara öppet <laughs> till folk som vill Väldigt liberalt tänkt Ja. Faktiskt <laughs> Nej men oh, alltså det här, jag är chockad alltså. <laughs> Jag har inte tänkt på det med insekter tid tidigare alls eh, Varför insekter? Alltså som majs, vad sa du att de hette? Maj, majs, jag vet inte om de heter så? Flugmask eller vad det är? Jag, jag har ingen mm. aning Mjölmask eller någonting mjölmask. men alltså det, det är ett alternativ till kött som äts liksom, i stora delar av världen Har gjort mm. under historien och man ja. bör kunna liksom titta till, okej okay, det här har funkat det kan funka liksom här också okay. Det är inte så att jag kommer gå och tvinga dig liksom komma hit om fyra månader och tvinga dig äta syrsor she... <laughs> Utan det blir upp till var och en men det ska finnas på marknaden Ja. Yeah. Hmm. Så Wow alltså jag, jag vet inte vad jag ska säga, alltså jag, jag, är sån, jag är fast i den här spiralen liksom. Men det hade varit riktigt, riktigt intressant att käka insektskebab det... Men du är nära till Danmark, där är det ju lagligt Är det lagligt i Danmark? Ja Så jag kan hitta så här insekter också i livsmedelsbutiker? Precis, alltså du skulle kunna åka över var Öresundsbron nu Ja och käka... Komma hem med insekter <laughs> Hoppa insekter Wow du, du nämnde att ni hade delat kök jag tror inte dina mina Någon som bor här, det här tycker om Nej nej nej, jag tror inte det. Står och lagar liksom <laughs> Hur, så Det här är en fråga som du fokuserar dig alltså på? Just nu? Alltså det är inte min hjärtefråga men jag tyckte att den var viktig att ta upp bara Så du tycker alltså bara allmänt, tycker du allmänt liksom att vi ska tillåta olika livsmedels Eller olika alternativ till protein? Mm, alltså jag har inte läst mig på så mycket annat men, mm. alltså insekter absolut Och vad, vad, är det hjärt, vad har du för hjärtfrågor då? Mm, jag skulle säga att det är utrikespolitik mm. och så integrationspolitik okay. och Migration, det är väl typ de tre okay. Okay, Mina tre stora frågor Migration, integration, utrikespolitik mm. Och, och hur, hur ser KDUs utrikespolitik ut och om vi kan liksom ta den därifrån och eh, teoripröva den på Irans fall? Ja, alltså man kan ju inte ha liksom så här alltså vi har ju olika manifest i olika frågor mm. men utrikespolitik är ju det är ju, Alltså det går ju så här, det, det beror ju på liksom hur relationen mellan länder ser ut mm. Hur världen ser ut, var det finns konflikter och så vidare. Så det är inte så mycket som är satt Nej. Men eh, om man kollar mot Iran så är det liksom att ja, du tycker att man ska stötta de som Alltså liksom, går upp för demokrati och frihet. Mm. Men det är ju inte fastställt hur man ska stötta dem eller någonting. Nej. Men eh, ja, Jag tycker att man Man skulle ja, kunna kräva att Irans ambassadör skickas hem vid nästa fall av att protester liksom brutalt okay. stängs ner mm. Och att man borde ta liksom hårdare tag, alltså verka för fler sanktioner med Iran och att relationerna inte fortsätter sådär, att man inte ger dem en ny chans Precis. i den här Iran deal och allting mm, Så det, och om Sverige tar det steget så kommer förmodligen Resterande länder i Europa Att notera detta och bara, ja men Vi gör samma sak kanske ja, Det hade jag hoppats på Ja det Och hur Så Där har vi Utrikespolitiken och den, kop kopplar du den mycket till Iran? Så när, när, vi, när ni dis diskuterar utrikespolitik, är det Iran ni fokuserar på eller är det? Också Nej, allmänt. men det är allmänt, men det är mycket fokus på Israel. Israel. Jag Israel. tycker att den frågan är väldigt viktig Jo, oh, Intressant, så hur... För jag vet att KD mm. Kristdemokraterna jag kanske har fel nu, men det känns som att KD bör vara pro Israel mm. ja. Eh. ja, mer alltså Det blir väl den här pro demokrati och frihet, Precis. för du har ju liksom alltså, det är ju en, me Mellanösterns enda riktiga demokrati eh, den, enda, den enda liberala demokratin i hela regionen Precis, ja. Så det är väl därifrån det kommer också, skulle mm. jag tro Så är det just på den fronten eh, KD blir pro-Israel eller hur, vad, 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 vad tänker då KD gällande till exempel Ja, palestinierna i Gaza? Har, liksom, har ni talat om det någonting? Alltså KD och KDU är båda för en tvåstatslösning Okej, okay. ja men det Så det är att de ska ju Enligt då, KD och KD ska de ju också ha en rätt till sitt land Exakt. En dem Demokrati då förhoppningsvis mm. Nu ser det ju inte ut så nu, är de Nej. två olika Exakt. olika regeringar, varav båda NSR ni såhär vill inte säga terrorgrupp men Hamas är ju alltså... Ja, det de har klassats som det Ja, um, ja det är faktiskt uh, Drömmen hade ju varit att Alla lever där, in peace Araber, muslimer, kristna, alla andra religioner, det spelar ingen roll det, det, det hade ju varit fantastiskt Tyvärr har ju också, just nu med min episod med Aron Flam Så mm. dis diskuterade, diskuterade vi detta och, och han hade väldigt mycket information om detta, för han sa ju Han förklarade ju både arabernas perspektiv Hur araberna blev ju direkt fientliga emot en eh, judisk stat mm. eh, och, och bara körde blitzkrig eh, Som gick riktigt dåligt ja. Tyvärr Tre gånger Tre gånger, ja eh, vad, jag, vad jag hade velat se är att båda skulle ha suttit ner och diskuterat i alla fall möjligheterna för eh, Om man tittar på eh, liksom religionerna som kommer från Abraham, då har vi judendom, kristendom och islam Så jag har läst koranen, jag har läst bibeln och inte Toran tyvärr Men där så står det faktiskt i båda böckerna att landet heter ju Israel mm. och, är ju eh, Har ju i historien tillhört judarna mm. eh, Och så har du haft den arabiska invasionen och så blev det arabiskt och så vidare. Och så, Jag tycker liksom att båda liksom förtjänar landet Du har ju en befolkning som har levt där i 1000, 2000, nej 1400 år Och sen har du en befolkning som hade levt där för 2000 år sedan Ja men de har ju typ, fortfarande funnits de, alltså kontinuerligt exakt, Men i liksom i mindre grupper Ja, tills efter dem Judarna skickades ut av, vad heter i diaspora Precis mm. Men, ja för just nu så har vi också det här Om... Då antar jag att KD inte gillar Iran så mycket om KD är, eller KD är pro Israel mm, Precis, alltså man, jag är inte så superinsatt men